Varför testar vissa ungdomar droger? Och kan jag som förälder förebygga det? Vi pratar med Maria Rosbeck, familjebehandlare. Jag heter Maria Rosbeck och jag jobbar som familjebehandlare på Iris-verksamheten i Västerås stad. Vad är det som kan få ungdomar att testa droger? Vad är det som gör att våra ungdomar börjar testa droger? Det kan ju vara jättemånga olika faktorer. Det kan ju vara det här att man är rent utav nyfiken. Att man också finns i umgängeskretsar där det förekommer. Man kanske själv som ungdom inte har någon samhörighet eller tillhörighet till någon grupp. Och att det här blir ett sätt att liksom passa in. Och att det kan vara svårt ibland att stå emot det här grupptrycket. Finns det något jag som förälder kan göra för att förebygga att min ungdom använder droger? Det är ju många saker som samverkar till att man kanske hamnar i riskzon för att använda droger. Eller att man till och med börjar använda droger. Och det kan ju vara, när vi pratar utifrån risk- och skyddsfaktorer, ju mer skydd man har kring en ungdom, desto ökade förutsättningar för att det ska gå bra finns det ju. Sen är de här riskfaktorerna som man någonstans ska försöka känna till och kanske göra förändringar inom. Och att stärka upp skyddet, det kan till exempel innebära att man har prosociala fritidsaktiviteter, att man har en välfungerande skola, att man också mår bra, att man får utvecklas och ha en god självkänsla och självkännedom. Att man som förälder stöttar ungdomen, att man lyssnar in och att man har en god kommunikation och grund i basen. Att man är nyfiken som förälder kanske och verkligen ser till att vad gör de på fritiden? Vilka hänger de med? Jag har kontakt med skolan. Jag är aktiv och försöker uppmuntra. Och framförallt att man kanske som förälder också är tydlig med vilka förväntningar man har kring det här med alkohol och droger. Det viktiga är att kunna prata med sin ungdom kring den oron man har och kring droger. Att man har ett respektfullt och öppet klimat. Att man är nyfiken och att man inte går in med några pekpinnar, för det brukar ju få motsatt effekt. Men att man visar att man är genuint intresserad och att man är rädd om sin ungdom. Men också kräver det ju som förälder kanske att man är lite påläst kring droger. För ungdomarna, de har ju den här kunskapen. Och det är lätt annars att man går in i någon form av argumentation gentemot varandra. Och det vill vi undvika. Jag tänker som förälder, jag är förälder själv, jag tycker att ibland kan det vara svårt. Man kanske sitter med mycket skuld och skam, känslor, att varför har det här drabbat våran familj? Är det någonting jag som förälder har gjort fel? Kunde jag gjort saker och ting annorlunda? Och jag vill bara att ni ska känna er trygga med att ni kan kontakta Iris när ni har de här funderingarna och de här oron. Det kan verkligen drabba vilken familj som helst. Det är ingen specifik kategori som det drabbar, utan det kan drabba alla. Och därför ska man känna sig trygg med att kunna kontakta oss. För vi är verkligen här för att hjälpa er, för att stötta er och vägleda er rätt. Iris, Västerås stad. Iris erbjuder information, rådgivning och stöd samt behandling i frågor som rör alkohol och droger. Telefon 021 39 25 51.